Jag behövde ett sommarjobb, vilket som helst egentligen. Något som betalar hyran. Men det här jobbet har gett mig så mycket mer. Hej Martina! Hej Kalle! Gick det bra med rakutbildningen igår? Det gick jättebra. Och så ska vi träna nödvändigt i eftermiddag. Men vi skulle köra vid station och bostadsrum nu. Mm. Jag har förberett ett rum här borta som vi kan träna i. Ja, men perfekt. Här känner jag att jag verkligen gör skillnad. Och att jag bidrar med någonting viktigt. Så är det viktigt att man är noggrann. Här ser du. Där, här är ett bra gömställe. Wow. Jag växte verkligen som människa under min första sommar som kriminalvårdare. Du kan hamna i svåra situationer, men du är aldrig ensam. Det finns alltid kollegor i närheten som stöttar dig. Så här. God morgon! Nu behöver vi 2000 sommarvikarier runt om i landet. Ja, Martina, känner du redo inför sommaren nu? Det känns jättebra. Och är det någonting så finns det alltid kollegor jag kan fråga. Mm, ja, skönt. Då kliver jag iväg på semester. Vi syns i augusti. Det gör vi. Ha en trevlig semester nu. Ja, ha det så bra. Tack så mycket. Detsamma. Vill du bli min kollega? Sök sommarjobb hos oss.